Det ligger i Gudingen. Ja, så det är väldigt nära internationella farvatten. Där var ute på brorsan och jag och skrev en melodi. Ja. Och den går så här. Vad är det för melodi? Ja, du kör på lite till rytmen. Vad är det? Lite. Ska jag köra lite med? Eller jag eller? Ja, sätt igång kroppen. Lite så här. Det känns lite larvigt faktiskt, men ja, håll på ett tag, det går över så du ser. Det känns lite fånigt faktiskt. Håll på ett tag, det går över så du ser. Har det gått över? Nej, det känns larvigt. Håll på ett tag, det går över så du ser. Nu ska vi för er berätta om en kultur som ni tog. Upp emot Finland och med Norrlandet strax din te. Så när vi passerat Peru, jag är höjd med Sydamerika. Hemskare än Beringsund, för motorn tystnade på en sekund. Vi har soppat torsk i gamle Berika. Det är inte kul, kul. Soppat torsk i gamle Berika. Skitkallt och snart är det jul. Det känns lite bubbel. Och ett tag det går över, känns det. Ja, ja. Okej. Sjung då, för fan. Då man glömmer bort att meta. Meta. Över 250 meter in till land. Sydliga vindar som drog och streta. Masken smet, kröp över bord och försvann. Vi har soppat torsk i gamle Berika. Det är inte kul, kul. Soppat torsk i gamle Berika. Skitkallt och snart är det jul. Ja visst ja. Ni som krossat har Atlanten. Krossat. Ni som rundat har Kap Horn. Ni som tror ni är havets herre. Vi har varit med om något mycket värre. Soppan torsk i gamle Berika. Det är inte kul, kul. Soppan torsk i gamle Berika. Skitkallt och snart är det jul. Och nu, vad är det där för någonting? Nej, du, det där körde över vid Järnvik på vägen hit. Nej, jag skojar. Jag skojar bara, det är walk-hår. Jaha, det är walk-hår. Walk-hår. Walk-hår, ja visst. Och alla stora grupper som sätter tå på stående, så de här har gjort walk-låtar, så vi har också gjort en walk-låt. Så jag tar, vi ska ta det här nu. In the house. In the house? Ja. Ja. Och... det var en simtävling för länge sedan över Genesarets sjö. Vet du vem som vann? Ja, det tror jag faktiskt jag vet faktiskt. Ja, tror du det? Ja, jag tror det var Jesus. Ja, det var det. Ja. Det var fint. Ja. Vadå? Ja, han vann på walkover. Åh! Ja. Det var inte... Nej, det var inte... Walklåt och jag sätta tå på och Rolling Stones. Ja. Jag skriker först, så skriker ni sen och du kan skrika med publiken. Jag skriker med er i publiken. Okej. Okay. Sminkkurs och trumsetskurs och allt möjligt, så håller du på att sinka kroppet. Jaha. Sätt igång nu. Ja, nu skrämde du ner dig. Nej, sätt igång nu. Lockat fram. Sätt igång nu. Och plocka mask. Och plocka mask. Och plocka mask. Och plocka mask. Det är vi frängen. Okej, brorsan, gör dig redo för tunggung. Thank you.
kan ju inte vara långhår i pannan. Det ska ju vara bakåt. Du ska hana som det är i livet. Du ska hana som det är i livet. Kort fram och långt bak. Så där ska hon sitta. Okej. Okay. Get into the groovy state of a boogie-woogie feeling. Here we go. Vad ska jag göra då? Med vadå? Med boogie-woogie feeling? Ja, det är när du försöker där jag spelar. Att du får in det i benen så det sprider sig uppåt och dauer till. Okej. Okay. Jag kommer då svett så mycket på mitten nu för tiden, ja. Jag är en bland de få här ikväll som i likhet med Globen kan göra vågen själv. Ska jag ta ett varv? Ja, det kunde vara intressant att se. Okej. Okay. Gick det ut? Jag har inte stannat än. Jo, det är jävligt av listan. Okej. Okay. Jag tog mitt metspår och gick ner till sjön. Sjön. Det var på våren och smältade snö. Det var på våren. Jag stod där i vassen och vad fick jag se? Vass. Att maskburken var tom så jag var tvungen att te. Te. Och plocka mask. Och flötet det guppar så fint upp på sjön. Gud. Jag smältade isen och smältade snö. Det var på våren. Och fiskarna simmade, en del hade wong. Men när jag vevde upp så var kroken tom. Jag var tvungen att plocka mask. Och plocka mask. Okej, brorsan gör en stage skyway. Det är inte bara hockey. Nej. Det dör folk. Det kommer 150 kilo gnurkött och bara smäller det på annan. Det är ingen som över. 150 kilo gnurkött? Ja, dött. Det väger 106. Åh, oh, fy fan. Nej, du får göra hoppet. Jag gör hoppet. Thank you, Music Lovers! Like a gazelle. På kvällen är jag laman. Omkring klockan 5:30. Köpt flugan under täcket. Hej på dig lilla frugan. Kommer du hit till mig nu 5:30? Med en ficklampa i näven. Hon letar och for. Första masken liten. 6:15 var han wet. Och plockte mask. Heavy metal rocker!